Han sa mycket och sa. Kungen sa att vi måste ha olja och sa. Chef, chef, tju. One man, tju. Sa, sa. Tjus. Jag har sött i. Tjus, jag måste sluta hans kog av tjej. Tjus, tjus, låg. Last in. Så. Waiting too long, man. Jab, jab, jab. Time. Nope.